Senare i sommar så ska jag cykla, promenera och njuta av stillheten i skogen, precis som så många andra svenskar. Men den natur vi nu njuter av är hotad av skogsbränder, torka och andra effekter av klimatförändringarna. Och om utsläppen och uppvärmningen fortsätter då riskerar vi ju inte bara att förstöra vår svenska natur vi riskerar att förstöra vår enda planet och mänsklighetens förutsättningar att existera. Ja, så Sverige ska leda klimatomställningen. Men inte bara för att det är rätt och riktigt, för det är det. Utan också för att skapa jobb i hela landet. Det är därför min andra prioritering är att snabba på den gröna industriella revolutionen som nu sveper fram över vårt land. Den som nu skapar tusentals jobb när Sverige tillverkar fossilfritt stål, bygger elbilar och batterifabriker. Sverige, vi ska ha fler som Adrian. Adrian gick det fordonstekniska programmet på gymnasiet och sen blev det ströjobb. När han var 21 år och skulle bli pappa ja men då ville han ha ett vanligt jobb och fick ett på Volvo. Då visste han inte vad en fackförening var. Men idag så företräder han tusentals metallarbetare som ordförande för Volvo Cars verkstadsklubb i Göteborg. Och det Företaget investerar ju miljarder i elektrifiering och en ny batterifabrik. Det innebär att Adrian och hans medlemmar kommer få mer att göra få fler kollegor och kanske få ett jobb som blir lite annorlunda. Men deras arbete kommer att vara avgörande för att Sverige ska fortsätta vara ett starkt land. Ett land där Adrian vill ha ett vanligt jobb men kommer att bli en del av Sveriges gröna industriella revolution. Ett land där arbeten med schyssta villkor växer fram. Ett land med så kraftfull klimatomställning att våra barn ska kunna vara stolta.